Ja, Brobybro igen. Jag kommer ju nu inte att berätta om någonting som vi har gjort, utan någonting som vi vill göra. Så det här blir lite mera idéer, tankar kring det nya projektet. Och ja, istället för resultat, lite mera utgångspunkter helt enkelt. Brobybro har ju länge varit... Hörs om jag vrider på huvudet här? Ja, bra. Länge var länsmuseets stora forskningsprojekt, förmedlingsprojekt, som ni ju sett av Lasses föredragare, bland annat pågående forskning. Och i och med förra årets grävning så kan gravgården, som Lasse sa, i stort sett anses vara avslutad. Men såklart inte färdigbeforskad. Och vi har ett jättestort, intressant material att ta ställning till nu och arbeta vidare med. Och självklart har ju gravgården varit i fokus för den forskning som har bedrivits här. Och även med då omkringliggande, framförallt runstenslandskapet. Och i det fortsatta projektet så kommer vi att vilja utöka både tidsramar och arbeta med flera typer av lämningar och med landskapet i stort. Nu har ni ju hört lite, men Brobybro finns ju, precis som Lasse sa, det finns ju de här alla runstenarna. Men det finns ju också gravfält som sträcker sig långt tillbaka i tiden före gravgården. Delar av ett gravfält är grävt och gav datering ända till förromersk järnålder. Vi har badstället här, vi har vägar, vi har bron, vi har gårdslägen. Och en utgångspunkt som projektet har tagit, det är att Brobybro är en plats av betydelse under lång tid. Här har människor passerat, levt, och det centrala för projektet är att arbeta vidare med just platsen Brobybro, som man kanske märkt nu både faktiskt av Anna och Lasses föredrag, att just platsbegreppet blir allt mer viktigt. Och delvis där då därför namnet Brobybro, en plats där världen passerar. Kommer att återkomma till det där med just världen också. Och det här med att trycka på platsen som begrepp har flera dimensioner. Dels är en plats ofta i förändring över tid. Kan vara på korta tidsavstånd, kan vara långa. Dels är den specifik, den är samlad, den är materiell. Och det här är viktigt. Förändringar sker genom val som kan vara både medvetna och omedvetna. Och många av de här valen kan vi ju se arkeologiskt i de materiella uttrycken. Och vissa val kan vi känna igen, medan just andra val, som just de här två exemplen hittills har visat, kan ju vara väldigt platsspecifika. Och det är det här med det specifika, det lilla, lilla perspektivet, det lokala materiella som vi kommer att vilja trycka vidare på. Att inget föds ur ett vakuum. Att de val man gör här har betydelse och koppling till just det materiella som har hänt på de här platserna före. Första människan på gravgården har en relation till varför man lägger den just där. När man reser den sista runstenen så har den en relation till tidigare materiella uttryck på platsen. Och hur är det man fluppar? Där! I Brobybro så passerar världen och påverkar de val man gör. Men den påverkas även tillbaka. Och det kan man ju tycka om, har vi fått lite hybris här kanske, av våra coola skelettgravar. Fullt möjligt. Men det här bygger ju på de utgångspunkter som vi helt enkelt har tagit i det här projektet. Vilka har grund i materialitet och en twist av ANT. Och ANT står inte, som jag första gången hörde, trodde just alkohol, narkotika, tobak, som man fick lära sig i högstadiet. Utan här står då för Brunellators Actor Network Theory. Och det här perspektivet är egentligen absolut ingenting nytt, men det börjar sippra upp inom arkeologi mer och mer. Och jag hörde till exempel någon som pratade ganska nyligen om det här nya inom arkeologin, de här nya teoribildningarna. Och egentligen så, det är svårt att se det som det. Det är svårt att se det som en teoribildning, för det är egentligen någonting mer som att se på världen, nästan som en världsåskådning. Där av seriestrippen. För det är inte något man kan ta, ett teoripaket som man kan ta nästan som, ja, processualism, postprocessualism, lägga på ett material och se vad som händer. Utan där handlar det verkligen om att jobba från andra hållet, från grunden.
inom begreppet materialitet så ryms såklart då just det materiella. Men här får det materiella också makt att agera precis som en människa. Och då är vi tillbaka på det här med actor network. Alltså actor, materialet, föremålen, träd, allting kan faktiskt påverka de val och de händelser som sker. Och det är framförallt då medskapare av kultur, vilket är väldigt spännande när vi börjar titta på det här just då arkeologiskt utifrån vad vi egentligen har. Och sen är det här med nätverksdelen då, att varje liten bit har lika stor betydelse. Eller kan vara betydelsefull, ska man säga. Och utifrån Broby då, eller översatt till Broby, så innebär det här att det finns möjlighet att förstå de här stora strukturerna utifrån den här lilla lokala platsen. Därav hybrisen med världen. Vad jag försöker visa med det här är kanske att ofta så har det varit lätt att tänka i, vi har en struktur som vi då, till exempel en kultur, och så tittar vi, hur stämmer det här med våran lokal, våran plats, våran lilla, ja, första bilden. Medans om man tar de här nätverksteorierna så är damm en bättre. Att det finns ingen riktig form, det är svårt att säga hur det ser ut från början. Varje litet dammkorn kan spela roll, har betydelse. Och för att förstå den här stora tussen så behöver man också titta på de här små delarna. Och det här arbetet innebär ju att man måste arbeta nerifrån och upp. Du kan inte ta strukturen och titta vad som stämmer, utan du måste titta på just så många av de här graffälten visar. Vad är det som inte stämmer? Vad är det som är specifikt och vad kan det säga om de stora strukturerna? Jag tänkte kort bara dra lite exempel på just hur det blir kanske, eller hur det lätt har blivit inom arkeologin när man har låtit, när man haft en idé, man har haft en struktur som har fått styra. Och nu är jag hållit på mycket med bronsålder, så nu blir det från Broby till bronsålder. Kiviksgraven är ett ganska utmärkt exempel på när man hade ett stort behov av att få fram elitens kungadöme, hövdingadömen under bronsålder. Och länge har ju just Kiviksgraven med sin, det är ju en stor överbyggnad, många har säkert sett den. I både läroböcker och faktiskt nutida forskning, relativt ny forskning om bronsålder, får stå som en symbol för hövdingadömet, för eliten, för monumentala kungagravar. Trots att de arkeologiska materialet har ju hela tiden sagt någonting annat. Det är flera individer, det är kremerade individer, det är skelettgravar och vid osteologiska analyser som gjordes relativt nyligen så visade det sig att det är tonåringar som ligger i den här graven. Så det här är egentligen en megalitgrav. Det är inte alls någon hövdingagrav. Men ändå finns det lite grann, eller bilden, strukturen var starkare än materialet. Ytterligare ett exempel från bronsålder som också anknyter dels till hur vi tänker oss bronsåldersmänniskor, deras kläder, också ekistergravarna i sina högar, elitgravar. Bara att de här bronsåldern är en period på hundratals år. Ekistergravarna är från nästan allihopa från en period på 50 år. Återigen, hur materialet, vad det är jag säger, spelar inte så stor roll när man har de här stora strukturerna. Ett lite större begrepp är ju faktiskt vårt gravbegrepp. Att det är så viktigt för oss att kunna ordna att vi kan sätta en label på olika saker. Och oavsett så använder vi ofta begreppet grav. Det har gjorts och det görs ju till stor del när man går in i stensättningar och saker. Och de fortsätter ofta vara gravar även efter att man då har grävt dem och de faktiskt visar sig vara tomma. Och just det här gör ju också att sätter man de här ramarna från början, då blir det ju väldigt svårt också att se det som avviker och det som är annorlunda. Det är svårt att se någonting som är nytt och det är svårt att se någonting som kan vara helt överraskande. Vi vill ju så väldigt gärna förstå. Och ibland så kan det vara svårt att rama in någonting och sätta ett etikett på, men det går. Viktigt att komma ihåg, nu kommer alltid min lilla politiska korrekthet till rätta, men det är viktigt att de här stora strukturerna som vi formar och som formas nästan oavsett materialet är också de som hela tiden skapar en
sunt förnuft idé, en common sense idé om hur det ska vara, och den är väldigt väldigt stark. Och med tanke på hur Europa och det ser ut idag, så är det ganska viktigt att just fundera på vad är det de här bilderna egentligen säger, och vad har de tidsmässigt, har arkeologisk forskning ganska bra koppling till just nationalism. Och det jag menar, eller det vi vill ha sagt i projektet, det är ofta då att det som avviker är det som kan vara väldigt intressant. Och det kan man bara komma åt när man just går ner på materialnivå. Några bra exempel är till exempel inte... Där kom det. Ska jag, du får, nu får du gestalta Osebergsskeppet. Ja. Det är en väldigt fin bild på Osebergsskeppet här om någon undrar. Det var kompatibilitetsprov. Mm, du vet, precis, det är en hög. Ni kanske känner igen, det finns en väldigt fin målning där då det här skeppet sticker ut till hälften. Och vad jag vill visa på här är just då Terje Gansums undersökning. Han går tillbaka till dokumentationen och hittar rent jordmässigt en profil som skiljer sig, som då kan visa att det här skeppet har varit till hälften begravt istället för då en vanlig begravning, som ger oss ny kunskap då, eller nya idéer om begravningstraditioner, om begravningsceremonier. Jaha, där var den. Så var det. Sen måste jag ju såklart lyfta vår egen forskning också då. Och i och med gravgården, där vi har alla dessa fantastiska skelett, runstenarna med namn, så har det ju varit frestande att ge namn på personer. Beläggen för att vi har Estrid, tycker jag, är goda. Beläggen för Östens hög, kartmässigt, bra. Och det har ju varit frestande då förstås att när man hittar ett barnskelett se om det här faktiskt skulle kunna vara den gagg som nämns, som då Estrid och Östen begraver. Och hade vi varit för 50 år sedan och velat skriva de här stora historierna om Jarlabankensläkten, så hade vi mycket väl kunnat stannat där. Vi skulle kunna stannat där idag också. Men istället så gjorde vi DNA-analys, eller så gjorde, och visade sig att det här är ju inte gagg. Vilket då öppnar upp, för, eller det visar att Estrid, skelettet, Estrid inte är moder till skelett, barnskelettet. Och det här öppnar ju helt enkelt upp för att vi kan prata på nya tolkningar, andra idéer. Så tillbaka till Broby då. Utifrån betoningen på det här lilla, det småskaliga, det lokala, så har vi ställt upp hypotesen att platsen Brobybro har betydelse för utveckling av den kristna religionen. Och det handlar just om det här, kristendomen ofta tas som en utgångspunkt, en struktur. Och vad vi vill göra är alltså att betona den lokala platsens betydelse i utvecklingen av det här, av den kristna religionen. Där kristnandet definieras av aktiviteter och av det materiella. Projektets syfte är att studera hur människors tankar och platsens materiella förutsättningar samspelar och skapar handlingspraktiker. Och tidsramen är satt till mellan 500 och 1100. Och det här långa tidsperspektivet, tanken är ju inte att delstudera varje del, utan det handlar om att kunna relatera de yngre lämningarna till de äldre lämningarna. Vi behöver säkrare kronologiska ramar, och vi behöver möjligheterna att kunna studera just de här handlingspraktikerna över tid. I framförallt grav- och begravningstraditioner som det ser ut idag i projektet. Så därför har vi ju tänkt oss att vi ska fortsätta att gräva i Brobybro. Och vi ska göra det tillsammans med universitetet, vilket ska bli väldigt, väldigt roligt. Och ja, ni ser ju, där är gravgården. Och de platser som vi ska, eller har tänkt oss att gräva på, är då 36an, som då är den diagraffel som är delvis undersökt och som ligger i, det undersöktes i med vägbreddningen och gav förromersk järnålder. Men de flesta lämningarna på det här gravfältet har klart yngre former. Vi är inte till 100 bestämt helt vad vi ska gräva med det här, men en vi ska gräva är en rektangulär stensättning som faktiskt införts som en terrassering. Men vi, ja, troligen är det en stensättning faktiskt.
Vad skrattar du åt? Ja, och sen pratar vi inte mer om kyrkor och sånt som Lasse har fått för sig. Sen ska vi gräva en eller fler, och en blir nog på RR35 som alltså är uppe vid Såsta och som skulle kunna ses som ett gårdsgravfält som hör då till Såsta kanske. Såsta gård ligger det stora konferensbygget bakom där. Och där är vi inte 100 på vi ska gräva än, men vi har markägartillstånd för den biten längst öst, så det kommer att bli en, och där förmodligen en låg övertorvad stensättning. RR42:7 är ju väldigt bestämd då, ligger här. Och det, där kommer den här tanken om att gravgården kanske faktiskt inte är helt undersökt. Och det skulle kunna vara så att det där är en grav som hör till gravgården. Bara att vägen har förstört de andra gravarna, om nu gravgården skulle kunna fortsätta hitåt. Det är en idé som vi har. Vi får se. Det kan också vara så att den hör till ett föromersgravfält som har fortsatt över åken. Vi får se. Och de här valen av objekt har vi gjort utifrån att vi hoppas ju att kunna få, i första skedet nu så skulle det vara väldigt bra med dateringar i nära i förhållande till gravgården som ligger relativt nära. Men kommer vi i andra tidsperioder så är det också intressant eftersom det fortfarande är platsen som är vårt helhetsidé och de praktiker som hela tiden ändras. Den rektangulära på 36an är vald till exempel just för att det är en något vanligare form för skelettgravar. Och nu blir det mycket text. De frågeställningar som vi har hittills handlar ju just om, kan vi se skillnader och likheter i olika sätt att begrava? Och, eller vilka, rättare sagt, vilka skillnader? Och vilka aktiviteter kan vi se spår av? Hur har man förhållit sig till de äldre gravarna under gravgårdstiden? Pågår aktiviteter här samtidigt som gravgården är i bruk? Det här är ju väldigt intressant eftersom Broby är så avskilt i förhållande till om man tar till exempel Kalvshälla eller om man tar de gravfälten som Anna visade på. Något som vore jättespännande är förstås om det finns ytterligare skelettgravar vid Broby, om det finns en samtidighet där man alltså skiljer mellan gravgården och helt enkelt annat kristet gravskick. Finns det kronologiska luckor? Otroligt svårt svar på. Hur används platsen före gravgårdstiden? Hur används platsen efter gravgårdstiden? Och runstenarna. Det här är stort. Det är ganska spretigt. Det har mycket vidd. Och en del frågor är inte tänkt att ge ett svar, naturligtvis, utan vi får få igång den här diskussionen. Och som tur är så ska vi inte göra allt det här helt själva, utan vi har också en forskningsgrupp som är kopplad till projektet, bestående av religionshistoriker, som ni ser, arkeologer och Magnus som är runolog. Jag tror både Magnus och Kristina är här, eller hur? Där, precis. Perfekt. Och det ska bli jätteroligt. Vi har inte kommit igång än, så projektet är verkligen i startgrupperna. Och vi kommer ju få rivstart i med grävningarna som börjar 2 maj i Broby med 60 studenter. Så jag hoppas att kunna återkomma nästa år och säga att Broby helt enkelt är en plats, en viktig plats i världen.